Ja, välkomna allesammans. God middag, god morgon, god middag, god kväll. Alla ni som har kommit hit för att titta på Sosse-TV. Och vi som sitter här och har julkalendern, det är Nisse. Så Rolf, såklart. Det är så att arbetsmarknadsminister Hillevi Engström, hon får ett rutavdrag till läxhjälp. Så hon kan läsa in nu tidshistoria och undvika att arbetslösheten biter sig fast. Regeringen verkar inte ta arbetslösheten på allvar. Det var arbetslösheten som gav nazisterna makten i Tyskland på 30-talet. Och vi vill väl inte ha en ny fascistisk vår i Europa. Eller hur, Nisse? Nej. Det är ju ganska hemskt hela tankegången här, va? Att man ska bygga upp en ny framtid i Sverige med hjälp av nazisternas 30-tal. Hur de gjorde. Vilket var helt förkastligt. Ha en trevlig dag på er allesammans.